Hej och välkommen tillbaka det här är Nick Agrian. Jag ska gå igenom räkna med grundpotensform. Vill du hänga med så öppna boken Matematik grundvux delkurs 4 sidan 84. För att börja med. Okay. Eh, jo, hur, hur ska man göra då till exempel vi har den här 4 multiplicera med tio upphöjt till 3. Fyra multiplicera med tio upphöjt till 3. Eh, multiplicera med 2 med 10 upphöjt till 5. Eh, det bästa ni, du kan göra, de har förklarat på annat sätt här också till exempel här men jag ska inte förklara på det sättet. Det bästa du kan göra är att du multiplicerar de som är utan 10. Så har vi 8 multiplicerar med och sen de är 10. 10 upphöjt till 3 är därmed 5. Nu är det klart. 8 multiplicerar 10 upphöjt till 8. Det är väldigt enkelt. Okej. Okay. Men till exempel vi ska dividera istället så 6 multiplicerar 10 upphöjt till 5 Dividera med 3 multiplicerar 10 upphöjt till 2. Som sagt dividerar de som är utan potensform eller utan 10 potens. så har vi 2 multiplicerar med 10 upphöjt till 5 minus 2. Så har vi 2 multiplicerar med 10 upphöjt till 3. Då är du klar. Du behöver inte göra den här. Jag kommer inte förklara det. Nu tittar vi på några exempel. Här är det. Okay. Beräkna och svar i grundpotensform. Så ska vi titta de som är utan tio potens. så har vi 4,5 gånger 2. Då har vi 9 Multiplicera med 10 och till 9. Därför att 5 plus 4 är ju 9. Okej, okay. B. Utan tio på 10 den så har vi 5 gånger 3 är 15 multiplicerat med 10 upphöjt till 4 plus 2 är 6. Men vi vill inte ha mer än 10 här. Vi måste ha bara mellan 1 och 10. Så har vi 1,5 multiplicerat med 10 upphöjt till 1 multiplicerat med 10 upphöjt till 6. Så blir det 1,5 multiplicerat med 10 upphöjt till 7 istället. Mm. Om du har svarat på det här sättet, det är fel. Kom ihåg det. Särskilt när du har prov. Okej, nästa. Beräkna på i grundpotensform. Vi ska dividera den här först. Så har vi A. Vi har 3. Det blir 10 upphöjt till. 7 minus 2 är ju 5. Den är klar. B. Vi tar den här först. 2 dividerar med 5. Alltså 2 femtedelar är 0,4. Okej, okay, prova det. En femtedel är 0,2. Du måste kunna den utantill. Så två femtedelar är 0,4 Multiplicerat med tio till 3. Men 0,4 är mindre än 1. Jag vill inte ha den. Så har jag eh, flytta där. Så har jag 4 multiplicerat med 10 uppskjut till negativ 1 i cellen. Därför Därför det är ett litet tal, min exponent är negativ multiplicerar vi 10 upphöjt till 3 så har vi nu 4 multiplicerar 10 upphöjt till 2. C har 10 upphöjt till 7 dividerar med 4 multiplicerar med 10 upphöjt till 4. Så vi ska titta först. Den här kan man skriva som 1 gånger 10 upphöjt till 7 minus 4 är ju 3 dividerat med Fyra. Så den här ska vi titta på nu. Så har vi 0,25 Multiplicera med 10 upphöjt till 3 Men 25 vill jag inte ha, 0,25 är ett litet tal. Jag vill ha större än 1. Så flyttar jag kommatecken där så har jag 2,5 Multiplicera med 10 upphöjt till negativ 1. Varför det? Därför det ett litet tal. Alla lite, små liksom tal har exponent negativ. Multiplicera med 10 upphöjt till 3. Så det blir 2,5 multiplicerat med 10 upphöjt till 2. Några exempel till. Här är det, så har vi A6 multiplicerat med 4 Här är ju 24. Halsen funkar inte nu. Multiplicerat med 10 upphöjt till negativ 7 och därmed 3 är jag negativ 4. Men det här är mer än 10. Så jag vill inte det. Så flyttar jag kammartecken så har jag 2,4 multiplicerat med 10 upphöjt till 1. Varför det? Därför det är ett stort tal. Det ska vara positiv exponent. Multiplicerat med 10 upphöjt till negativ 4. Äh För svaret nu, jag har räknat redan. 2,4 multiplicerat med 10 till negativ 3. B. So, are we? m? 3. So, you? 4, comma m? Multiply, t of negative 3. And negative 3. Negative f minus 3. Are you negative So, then here, negative f? Minus 3 är ju negativ 4. Det är redan klart. Se, det är redan på rätt plats. redan. 1,5 dividerar med 5 är 0,3. Ja, 0,3 multiplicerar med 10 upphöjt till negativ 2 minus A. Jag skriver den här därför det är lite komplicerat. Negativ 2 subterar med negativ 5. Då har vi 0,3. Multiplicerar med 10 ett till negativ 2 plus 5, då blir det 3. Men den här måste vi flytta, kammartecken. Så har vi 3. Multiplicera med 10 ett till negativ 1. Därför är det är ett litet tal. Multiplicera med 10 ett till 3. Så har vi 3 Multiplicera med 10 ett till 2. Mer exempel. Nu har vi det här. Okay. Ska vi titta på den här. Så har vi. 2,5 dividerat med 5 så har vi 0,5 multiplicerat med 10 upphöjt del 6. Men det här är ett litet tal så har vi 5 flyttar vi dit multiplicerat med 10 upphöjt till negativ 1 multiplicerat med 10 upphöjt del 6. Så so 5 multiplicerat med 10 upphöjt till 5 istället. Okej, okay. nästa. Uh, 7,5 här med den. Så har vi 15 Multiplicerar med 10 uppskick till 5 så 3 med 3 är ju 2. Men vi har ju 15, jag vill inte ha 15. Så nu har jag 1,5 multiplicerar med 10 uppskick till 1. Därför det är ett stort tal. Multiplicera med 10 till 2. Så har vi 1,5 multiplicerar med 10 uppskick till Istället. Mer exempel. Här, vad skulle det stå för x? Vi ska titta. Vad blir det den här då? Då har vi eh, 0,7 multiplicerat 10 upphöjt till 8. här med x. Det lika med 7 multiplicerat 10 upphöjt till 3. Men den här vill jag inte ha, jag vill ha 7. Så flyttar jag kommatecken där så har jag 7 multiplicerat 10 upphöjt till negativ 1 därför det är ett litet tal multiplicerat 10 upphöjt till 8 minus 7. Eller Lika med 7 multiplicerat 10 upphöjt till 3. Nu har jag 7 multiplicerat 10 upphöjt till negativ 1 plus 8 så det är 7 minus x. Lika med 7 multiplicerat 10 upphöjt till, upp till 3. Vad blir det? Eh, 7 minus någonting blir 3, så x är lika med 4. En till. Här, vad blir det x? Vi ska ha eh, 11 här nu, så 2 multiplicerat med 10 upphöjt del, eh, Nej, förlåt. 2x ska det vara. 2x multiplicerat med x, multiplicerat med 10 upphöjt 10. 2 gånger någonting ska vara 18 Därför att den här, den här 1,8 multiplicerar med 10 upphöjt till 11 samma sak som eh, om jag skulle flytta kamatecken där så har jag 18 multiplicerat med 10 upphöjt till negativ 1 multiplicerat med 10 upphöjt till 10. Så det här är ju egentligen 18 multiplicerat med 10 upphöjt till 10. Så för att få den, Den så att det blir 2 multiplicera med 9. Så x är lika med 9. Hoppas att du hängde med. Därför att 2 multiplicera med 9 är ju 18. Vi behöver 18. Så den här, om vi skulle multiplicera 10, skjuter till 10. Och den här är ju 18 multiplicerar med 10 upphöjt till 10 men 18 vill jag inte ha så flyttar jag kammartecken så har jag 1,8 multiplicerar med 10 upphöjt till 1. Multiplicera med 10 upphöjt till 10. Så 1,8 multiplicerar med 10 upphöjt till 11. Det måste vara den här är 9. Sista exempel. Vad händer här? Jo, då har vi 1 den här samma sak som ett multiplicerat med tio upphöjt till negativ 3. tre. Dvidera med 2,5. Multiplicerat med tio upphöjt till uh, negativ 6. Så Om vi tar den, ett multiplicerat med tio upphöjt till negativ 3. Så vi tar med negativ 6 Genom 2,5. Då har vi uh, 1 multiplicerat med 10 upphöjt till negativ 3 är därmed 6, så är det 3 genom 2,5. Okay. Ettan kan jag ta bort nu, men jag kan göra så här 10 multiplicerat med 10 upphöjt till 2, det är också 10 upphöjt till 3 dividerat med 2,5. Så 10 dividerat med 2,5 det är ju 4 multiplicerat med 10 upphöjt till 2. är det 400, då kan du svara på det sättet också. jo det var mycket om den här. Och vad du kan göra är att gå tillbaka till sidan 84 till, 88, till och, 88. och Så gör du de uppgifterna i sidan 148 till 168. Och lycka till och vi ses till nästa genomgång. Ha det så bra. Hej då.